jag kom här från Morbo. Spelat i Morbo sen i 4:an till 9:an. Sen har jag gått på RIG här i 3 år och nu ska jag flytta till Nässjö. Det har varit jättebra tid för mig. Jag utvecklas jättemycket tycker jag. Det har också varit väldigt tufft. Jag var borta 1 år med skador. Men jag har kommit tillbaka starkt från det nu. Man hela tiden handlar om basket, om att bli bättre. Vi har haft jättebra coacher och man har lärt känna jättemycket nya personer. Jag har liksom vänner runt om hela landet på grund av det. Så det är minne för livet och vänner för livet man har fått här. Ja, jag har väl alltid haft mycket boll i mig och sådär. Så jag var ganska duktig när jag började. Men första var när jag gick i 3:an när jag började spela, men då tyckte jag inte det var så roligt med basket. Sen så gav jag en till chans i 4:an och sen dess har jag liksom varit kär i sporten. Två gånger. Jag har varit i Serbien, Italien, så man har fått se jättemycket. Fått möta riktigt bra spelare. Så det är någonting jag kommer liksom minnas hela. Lite vid sidan och så. Jag kommer inte plugga någonting i år. Planen sen efter, jag vill ju försöka göra mig liksom en karriär utomlands och sådär. Kanske åka till USA och plugga i USA och spela college basket. Det har varit en dröm sedan jag var liten. Ingenting är omöjligt. Bara för att ni kommer från Kina, lilla Kina, så alltså, det finns alla möjligheter att lyckas. Liksom. Det handlar bara om att träna så mycket som möjligt. Vi har hur många liksom, härifrån som helst som har lyckats. Jag menar, Jonas har lyckats, vi har massa spelare i Borås. Så det är bara den som, om man tränar på så kommer det löna av sig.